Erik Engberg, huvudtränare i BP:s P19. Äntligen dags för seriepremiär. Det är mot Sirius här hemma på Grimsta på söndag. Jajamän. Hur går tankarna? Sjukt roligt att komma igång. Vi har fått möjlighet att spela 5 träningsmatcher inför. Efter lång väntan. Och nu är alla sugna på att dra igång. Vad är målsättningarna i år för P19? Oj, bra fråga. Den fortsatta målsättningen är att vi ska fostra spelare till elitfotbollen. Och det är ju ändå det mest övergripande målet. Sen med killarna så är målsättningen att vinna varje match. Och träna för att utveckla dem, men också träna för att försöka vinna och tävla. Hur ser truppen ut i år jämfört med förra året? Är det stor skillnad på spelare? Ja, det är några som är kvar från förra året och mixen är från 16 till 19 år i ålder. Där vi har några unga killar som har gjort det bra i yngre led som har fått komma upp nu. Och en del, som jag sa, äldre spelare som är kvar från förra året. Hur ser P19 Allsvenskan ut i år? Vad är det som gäller? Vilka platser innebär slutspel? Och vad, eller hur påverkar årets serie nästa års serie? Ja, de har gjort om lite grann. Till nästa säsong kommer det vara en nationell allsvenska under förutsättning att man kommer topp 7 i den här serien då, den norra serien som vi deltar i. Och det är såklart ett mål, om du frågar med målsättningen för säsongen, att vi ska komma topp 7 så att vi kan spela allsvenska nästa år. Vinnaren i våran serie kommer att spela en SM-final mot den södra seriens allsvenska då, i slutet på december, eller mitten på december. Så det blir en väldigt lång tävlingssäsong. Vilket är kul, vi får spela matcher, jag ska inte klaga. Du som tränare i P19, vad känner du att din roll är? Är det att vinna matcher eller är det att utveckla fotbollsspelare? Prio 1 att utveckla fotbollsspelare. Och jag tror att vi kan göra det i en miljö som samtidigt är hög kravställan. Och där utfallet blir att vi vinner en hel del matcher. Det tror jag. Och sysslar man med tävlingsidrott som vi gör så finns vinnardelen i det vi gör och pratar om. Men prio 1 är att utveckla fotbollsspelare. Hur ser det ut i truppen? Finns det många spelare som vi kan förvänta oss se här laget om några år? Det skulle jag nog säga att det gör, absolut. Historiskt sett så är det x antal spelare som har fått och förtjänat att ha klivit upp. Och en del har tagit andra steg utanför svensk fotboll. Men ja, det finns absolut spelare i vårt omklädningsrum som jag tror kommer spela elitfotboll. Och för vårt seniorlag i BP. Toppen, tack så mycket. Stort tack.